Hur uppfattar du den Lasse Johansson-räddningen? Jävla korg. Va? Vad sa du? Lasse. Ja, den räddningen där, den var lite speciell. Hur upplevde du den? Ja, fantastiskt. Det där jobbar de bästa målvakterna. Rörelser och ett antal riktigt bra räddningar. Här kommer den. Ja, vad ska man säga? Måste lägga på. Det är fartrycken, det är tjatgubben, du vet. Ja. Jo, tack. Mycket. Alltså, vem pratar du med förresten? Jag håller på med en hockeymatch igen. Fokus ja. Nu, kom igen nu. Vad sa du? Lasse. Ja, den räddningen där, den var lite speciell. Hur upplevde du den? Ja, fantastiskt. Det där jobbar de bästa målen.